Åh, det är min största i livet. Jag måste få upp den. Nej, jag fan, det går inte, mannen. Nu. Yeah! Den var inte så jävla... Den var inte så stor, men den var... Det var bra. Det är skitstor. Yeah, tog en arsle. Fan, ska jag få in det här alltså? Jag har ju ingen ben. Där du. Nej, en broms. Det går. Nej, försvinn. Nej, försvinn. Det är ingenting. Nu är det hos dig. Tyst i båten. Tyst i båten. Tyst i båten. Han är så jävla slö. En geting. Vad gör den här ute? Nej, men han på mig igen. Fan. Då har jag någonting att slå mig. Det är en dum jävel. Jag brukar inte bry mig om det är geting, men den här är ju envis. Sätter sig på benen. Jag vill inte ha några jävla bular. Det gör så jävla ont. Vart är en jättjävel? Jag hoppar upp igen. Ni fan ute efter abborren. Men vad fan, sluta sätta på mig. Vad tokig jag blir. Den är ju jätteslö. Vi åker från den. Nej, det är en broms. Ja. Och det är de som är säkra. Kul vad envis han är. Där bakom stenen. Nu, det är det vi vill ha. Abborre. Hej då. Vad gör du? Ja, kastar iväg ett drag. Oj, nu kommer en humla. Fan, mannen slår till. Ja, vad bra. Yes. Det är så mycket fisk då. Vad står det? 1-1 va? 2,6 isa. Ja, yeah, kolla! Åh, jag är så duktig! 2,60! Jag är så duktig! Jag är så jävla duktig! Jag ser bäst. Jävelberg. Och din jävel alltså. Lägg av alltså. Inte nu igen. Jävlar, nu är jag beredd. As. Du vet, det blir inte någon jävla stepping idag inte. Du var snabb, han är. Vilken bort. Jag hör den. Det var ingen mjuklass i alla fall. Jävla bromsjävel alltså. Vilken botten, det är så jävla bra botten. Åh, oh, vad luktar! Åh, oh, vad luktar! Och så alltid strupar. Åh, oh, jävlar! Fick den? Åh, fick jag med. Jävla pigg. Ja, det är ju fan bara 9 grader. I vattnet. Ja då, 2,5, 2. Det är inte lite. Nämen! Alltså, det här är ju löjligt. Kan man få fiska i fler? Kan jag få... Nej! Chad, är han på dig nu? Vad har ni att göra? Masspaket. Och här med, där vi kastar det. Och benblock. Det är riktigt blandat. Ja. Det borde. Det borde lira. Så det bara stänker om det. Nu. Vad var det? Nämen, för helvete! Jag fattar ingenting. Ja, det var veven nu. Ja. Ja, yes. Schyssta dunkar mitt i öken. Det var en bra rulle, mannen. Veven försvann. Du, den ser ut att vara bra, den där. Jävla fan, jag har massa lina. Nej, det är ingen stor, men den är pigg. Ja, det var liten. Jag tar den i näppen. Bara inte få hugg nu. Jag var en sjua, mannen. Det största jag fått idag. Eller i år. Jämt.
Yes! Yeah! 3 av 14, 16 eller vad det var. Ja. Hur mycket batt? Oj, vad lite batt! Ja, det räcker till min fångst. Snart får jag göra. Yeah! Ja, skit. Jag nollade då. Jävelberg. Se, den stod bakom. Kan du bjuda på en gädda, eller? Jag får ta det. Nu får du sluta. Jag vill spräcka nollan. Ja! Yeah, baby! Yeah! Yeah! Fish on! Nej! Åh! Oh, vad skönt. Nästan all huvud. Jag fick den! Yes! Baby! Yes! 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 Åh! Jag bråkade med han förra gången. Städa efter det, ta bort den. Yeah! Fan vad jag är grym. Fy fan, äntligen. Jag hoppas den är på den här jäveln. Adrenalin. Yeah! Det var den. Fan, så gör man. Yes! Ah, jävlar! Han är bjuden, det är bjuden på. Och precis. Så där, det var det sista som hände den här gången. Du vann med 3-2 gädda. Yeah! Och störst och bäst och vackrast och yeah! Och så vart det 1-1 i borgen. Ja, det vart det. Och jag fick störst. Yeah! Vackrast, störst och fin. Seglet! Ja, det kittlar gott. Vi är snart hemma. Vi har ju ficklampa.